Då rullar vi och vi säger hjärtligt välkomna till ett, äntligen ett nytt avsnitt av Studio Mjällby med, med mig Douglas Nordenbelt och den här gången vid min sida Mjällby AFs sportchef Hasse Larsson. Välkommen till den krypinnet här studion. Tusen tack. Vi har ju jobbat på en ny studio som inte riktigt är klar än men vi har en ny ljudutrustning och det tycker jag är det viktigaste när vi spelar in Spela in det här så att eh, som innan så sänds det på Youtube. Ni kan se det i videoformat ifall man vill ha det igång i bakgrunden när man Står och lagar mat eller någonting eller så, så lyssnar man på det i poddformat. Eh, men jag har alltså vid min sida <hör> Hasse Larsson Mjällbys sportchef och eh, Det tycker jag är väl är rätt så aktuellt att plocka in Hasse nu när vi vi närmar oss sommarfönstret och spelarna har haft lite semester och liknande. Hur, hur har det varit för dig? Har du haft någon semester? eller Det, det, det har man kanske inte som under sommaren. Mm -mm. Nej, inte direkt. Vi har varit i Liseberg i två dagar. Men man har alltid telefonen påkopplad så att någon riktig semester blir det inte. Nej... Det... Det är väl en del av jobbet att vara påkopplad. Jag kan tänka mig att det är mycket aktivitet också som kanske händer när, när spelarna är på semester. Där de kontaktar sina agenter och klubbarna kanske tar lite olika beslut om spelare och sånt. Så att, eh, men när är din semester egentligen? Har du så här utsatt att vid den här tiden brukar jag försöka ta det lite semester? eller det? Inte direkt. Vi åker oftast iväg ett par veckor på vintern. om man säger. Då, då har jag semester. Men samtidigt när jag är där så får jag också vara uppkopplad. Så att, men det är en del av jobbet. så Det är bara att köpa det. Trivs du med det, eller du, det? Det kan vara jobbigt ibland? Nej, jag trivs med det. Härligt. Jag tänker att vi ska rulla en liten... Vi ska dra en uh, liten, inte en, en, en faktaruta ska vi inte göra men vi ska dra några snabba frågor bara, bara för att lätta upp uh, stämningen lite. Sen så kommer vi in lite mer på, uh, på Mjällby och uh, prata lite om uh, ja, men det som har varit än så länge den här säsongen och det som, uh, som kommer uh, nu efter uppehållet här. Uh, vi börjar med en uh, klassisk fråga. Om du får bestämma eller, Säga vad du tycker, vem skulle du säga är den bästa spelaren som någonsin har spelat i Mjällby <laughs> eh, Ja, då säger jag nog Flemming Persson. Fleming Persson, ja det fick man ju tyvärr inte uppleva eh, så mycket. Och det har jag inte sett. Det är svårt att hitta film och sånt från den tiden. Så där, men man har bara hört att Fleming var väldigt duktig. Eh, om du är hemma själv en tisdag och inte får gå ut och köpa mat. Vad lagar du för mat till dig själv då? Oj då. Jag tittar i frysen om det finns något färdigt som jag kan värma i mikron. Det är så? Du ja. ställer inte och lagar någon mat? Nej, det gör jag inte om jag är själv. Nej. Eh, skulle du säga att Jan Andersson är rätt person för det svenska landslaget? Ja, men det tycker jag. Han har visat bra resultat hela vägen egentligen. Det är väl egentligen bara här nu sista tre matcherna som det har fallerat lite. Men jag tycker han har gjort det riktigt bra innan. Så Eh, han får eh, chansen att rätta till det här. Om, eh, du skulle utse en, eller om du skulle få agera förbundet nu lite spårträff på förbundet och Jan Andersson han tackar för sig. Vem skulle du ta in som eh, förbundskapten i svenska landslaget? Efter Janne då? Ja, hade det varit möjligt med Jonas Tern så hade jag nog tagit in han. Ja, ett bra alternativ. Eh, jag har sett att en del faktiskt spekulerat lite om det. Men eh, han... Eh, man kan väl säga att han nästan har satt sig själv lite i skiten med att det inte går de här utbildningarna. Så, att, Precis. så länge inte han går utbildningen så kanske inte det kommer att bli aktuellt. Och det är inte aktuellt just nu. Men det är ett, ett bra, namn. bra namn. Det kommer ju nu i dagarna att i Europa så tillåter man fem byten. Är du för eller emot det? Tycker du det är en bra idé? Det tycker jag är en jättebra idé. Jag hade gärna haft ett par till om det hade varit möjligt. Mm. Du förespråkar för, för fler byten? Ja, jag tycker det. För att, eh, jag tror vi får bättre fotboll om vi har fräscha spelare på planen. Och, eh, alltid bra för eh, de som sitter där och kunna få speltid och minuter. Så det tycker jag absolut är bra med fem byten. Ja, Milos var ute i media för ett tag sedan och eh, pratade om att man, han ville ha fler spelare på bänken. Att det inte skulle finnas någon gräns med sju, eh, sju spelare. Tycker du också att det skulle kunna vara en, en bra idé att införa? Nej det tycker jag nog räcker med sju. Annars så får vi bygga ut Strandvallens bänk <laughs> i alla fall. Du tänker på det, ja du tänker på det ekonomiska. Vi har inte råd att bygga ut bänkarna. Eh, eh, men för, för inte så länge sedan så var det ju faktiskt bara fem spelare man fick ha på bänken. Mm. När jag började spela hade vi en. Det var så? Ja. Man fick bara ha en då eller ni ja. hade bara en? Nej ja, jag fick bara ha en avbytare. Ja. Ja, du ser hur fotbollen förändras <laughs> med, med tiden som går. Um, en annan grej som uh, har diskuterats lite, jag vet inte om du har sett nu men i all, andra, andra divisionen i Holland uh, så kommer de testa lite nya regler inför den kommande säsongen. Har du läst om det? Nej. Uh, där de bland annat kommer testa effektiv speltid. Spännande. Och, ja. och, är du för eller emot en sådan, sådan grej? Det tror jag hade varit givande faktiskt. Mm. För man väcker allt maskande och allt sånt. Så det tror jag hade varit jättebra. Ja för det hade ju lätt kunnat bli att man Nu blir det ju, alltså så här, det är ju väldigt sällan känns det som, som, att, som att domarna faktiskt lägger till så mycket tid som de borde göra egentligen. Mm. Att man faktiskt tjänar mycket tid på att maska och även på tilläggstiden när man får en kramp och skada så här, så blir det oftast känns det som. Mm, det är eh, väldigt irriterande i alla fall när man <laughs> ligger under. <laughs> ja när man, när man inte ligger under är det inte lika jobbigt. Typ. Man är man lite mer för det nästan. Men, men ja, det hade varit intressant att se om hur matcherna hade blivit. Och jag tror att sporten hade förändrats rätt så mycket av det. För att Om man kollar på handboll, du kollar på hockey så är det ju väldigt mycket i de här pauserna så är det lite mer Det, det, det är farliga tror jag med effektiv speltid är att man skulle kunna tappa lite av spåten i mellantiden när den faktiskt stanna. Att det skulle kunna bli lite reklamavbrott och liknande. Att man tappar den. Men, men jag gillar också delen om att man har effektiv speltid. En annan regel som de införde eller kommer testa är att man får man får gå av planen fem minuter och man får gult kort. Vad säger du om Ja, den är lite svårare det, det. är jag nog lite mer emot tror jag. Uh, nej, där tror jag nog det är bra som det är. Mm. Det hade mm. inte. kanske inte gynnat dig på din, din tid att det gav fem minuter? Jag har suttit mycket utanför dem. <laughs> <laughs> uh, Om du ska ta med en spelare i laget idag till en öde vem, vem tar du med då? Och idag. Häst var någon som kunde lagat mat. Men det finns klart inte så mycket på en det... Jag har nog tagit med mig Bergen, faktiskt. Jag har ja. haft mycket att prata om. Eh, om, vi, om vi bara ska hoppa in på det spåret lite. För det är, ju, det är väldigt många som frågar och bärgaren just nu ställer inte upp i intervjuer och liknande. Så nu byter vi lite spår här. Men... Kan du berätta lite om statusen på Bergström just nu? Vi kom ju med en update på hemsidan för ett tag sedan. Men vad är, din, eller vad är det senaste med Bergström? Det senaste är att han är med och tränar lite lätt med laget nu här. Vi är med på lite passningsövningar och sånt. Så att det, det rör sig sakta men säkert framåt. Utan att utan att ha några krav på något vis. Men vi ser ju jag har ju hela tiden sitter som en bonus. Men det känns lite, lite bättre nu tycker vi. Det mm. känns lite mer hoppfullt att vi kanske får se i början i år. Eller? Alltså, har man någon, finns det någon, någon plan eller mål när man förväntas att han ska vara tillbaka? Eller om man bara tar det vecka för vecka som kommer? Ja, det är så, vecka för vecka. Nej, det finns ingen plan på det viset. utan... Det är en ren bonus så att säga, men vi hoppas. Det är väl inte omöjligt att så här, den dagen Bergaren han känner sig redo att vi slänger in honom i studion här så får vi prata lite om hur det har varit för honom. För att det som vi har pratat mycket om utanför så här så att även om det kanske varit jobbigt med huvudverken och illamåendet som haft så måste det vara jobbigt psykiskt också att, att inte kunna, ja, men att inte få vara här ens. Att inte träffa vänner och liknande. Så att, då, då tror jag faktiskt att Bergström mår bättre psykiskt av att vara här på Strandvallen. tror jag också, absolut. Och det ser man på han nu att han börjar skoja och börjar tjabba lite som han alltid har gjort. Och det känns bra. Och det är inte, det är inte bara bergen faktiskt. För andra, alltså vi andra som är här runt omkring mår ju också bra av det. För att det är en spelare och en person som sprider mycket energi. Så jag tror de andra spelarna också mm. mår bra faktiskt av att han är här. Absolut. Ehm, ser vi har några frågor kvar av det där det som skulle lätta upp stämningen lite. Vilket jag tycker att jag absolut har gjort. Det är ju ett väldigt, väldigt omtalat ämne. Men var i allsvenskan? Är du för eller emot det just nu som vi pratar? Jag är emot det faktiskt. Jag har varit hela tiden. För jag tycker det tar alldeles för lång tid och alldeles för rörigt. Och, ja. Fick väl vatten på min kvarn ännu mer när Norge fick straffen här och de hade varumet ändå. Så att nej, jag, jag tycker inte, jag tycker det, man blir förbannad ibland på domare naturligtvis. Men jag tycker det ska vara lite den mänskliga faktorn som avgör det, faktiskt. Jag, jag håller med dig helt Det, det är lätt att säga så här att man, ja, men det, blir, det blir i alla fall rätt med var. Men det känns ju inte som att det faktiskt blir rätt alltid med var. Nej. Um, nu har vi lite spelare här i bakgrunden som pratar med. jag tror inte att det, det drabbar er så mycket. Men generellt så här om man kollar på förra säsongen så hade det kanske varit gynnat Mjälvi lite, lite ändå. Vi hade absolut fått ett par straffar till. Mm. Bland annat mot Göteborg båta och Djurgården båta. Precis. Och sen, nu har inte jag gjort någon större och grov analys av det men, men i år kanske vi har Uh, Sundsvall borta absolut men, uh, men Älvsborg borta kanske vi skulle haft uh, någon straff emot oss. Så uh, är det. Så att, uh, det jämnar oftast ut sig det där. Det gör ju det. Uh, men det, det är ju ofta ett snack så här också om att uh, men domarna de klarar inte trycket. Om de, uh, de dömer mot, det är lättare att döma mot de mindre lagen. Tror du verkligen att det är så eller det är det bara en liten en inbildning man har som, som, uh, för oss som följer de mindre lagen? Fråga min kompis Jocke i Varberg. Han, han sa inför året att han skulle starta med minus åtta poäng. Eh, så att, och, och att domarna skulle döma rättvist framöver. Så, så blir det rättvist sen istället. Eh, jag vet inte. Det är väl en liten myt tror jag. De flesta dom, domarna är ändå bra och klarar trycket. Det tycker jag. Ja. Ja, men framförallt tycker jag man märkte att det var inte var så, alltså det ändå var rätt så. Det visste var mycket fel men under pandemin när publiken inte var där så tycker jag nog man, man kände liksom att jag vet inte om det kan ha lite med publiktryck ibland. Att de kan tycka det, det är jobbigt kanske speciellt från lite mer orutinerad ur, eh, domare. Men under pandemisäsongen tycker jag ändå liksom att det var rätt så högt och lågt. Både på de stora lagens arenor men också de små. Eh, sista frågan då på det. Om du skulle Säga vem är den mest underskattade spelaren som har spelat i Mjällby AF? Eh, någon som inte fått så mycket uppmärksamhet som de kanske har förtjänat? Genom alla tider eller? Ja du får säga genom alla tider. Så får vi se om vi vet vem, person, vem, vem spelaren är. Mm. Ja du. Underskattade spelaren. Vilken skulle det kunna vara? Eh, som inte har blivit så uppskattad som man borde blivit. Eh, egentligen tycker jag nog Patrik Rosengren då. Mm. Säga, för att, eh, I mitt tycke en fantastisk eh, mittback. Som eh, var värd en eh, landslagsplats. Eh, Hela tiden de sista åren han spelade i Melvi och även när han var i Kalmar. Men aldrig fick den. Nej. Men där kan vi ju kanske däremot snacka stor lag och mindre lag. Hade han spelat i ett st st större lag då så kanske han... Eh, eller han hade troligtvis varit med i landslaget då. Tror mm. du Ja men det tror jag absolut. Och där är det ju mer tydligt. Det är ju samma med Otto, hans son och Noah som garanterat hade varit med i... U19-landslaget om de hade tillhört till en större klubb så att säga. Mm. Och jag har pratat med förbundskaptenen och han bad så mycket med ursäkt för han hade inte tänkt på dem. Och det är ju mer märkligt kan man tycka när man har två som är helt ordinarie i allsvenskan. Du menar till någon uttagning nu som har varit nyligen som, nu? Eller? Som har, ja i, vår, i våras då om man säger. Till P19-landslaget då? Mm. Ja. Ja, nej det är ju lite konstigt för, för vi som har varit här har ju sett eh, hur, hur duktiga de är. Om vi, om vi hoppar in lite på de två, hur duktiga jag tror du att de två kan bli? Ja, det är som man brukar säga, de kan bli precis så bra som helst egentligen. För de är så ödmjuka bägge och tränar så hårt så att får de vara skadefria och och fortsatt få spela och utvecklas så är det som jag säger de kan gå hur långt som helst. Mm. Är man, känner man sig nöjd och lite stolt som sportchef då, Nu är det inte så här kanske du som har värvat dem till Mjällby men om man kollar lite de senaste åren så har det inte varit jättemycket spelare som har kommit från Mjällbys akademi och gått in i A-laget. Nu har vi två stycken som har gått in och faktiskt tagit en Ja, man får ju säga en given startplats för de har startat alla matcherna. Eh, känner man lite stolthet där att Mjällby är på rätt väg på det sättet? Ja men det tycker jag. Jag är jätteglad för deras skull och jätteglad för alla eh, tränarna som har haft dem på vägen och stolt över det om man säger. Och sen att de verkligen tog chansen när de kom upp och, och har eh, verkligen visat att de förtjänar att spela mm. eh, från start som de har gjort. Eh, och så här även fast kanske inte du plockade hit dem men det är ju lite du som bestämmer vad man ska göra. Vilka spelar man ska plocka in så att en liten del kan man ju säga att du har i det med tanke på att man kanske inte plockade in och ersättare till Kadir Holsic till exempel. Var det, var det en plan som ni hade? Ni kände att vi klarar oss nog med, med Noah. Kände ni det? Ja men det kände vi ganska tidigt då i januari månad. Att han hade tagit steg här och skulle klara det. Och... Nej men det, det var positivt på så vis att Kadir försvann ju. För det går ju några en större chans för speltid. Ja det är ju... Man tycker alltid det är tungt som support när duktiga spelare försvinner. Men detta gav ju faktiskt nästan mer positivt. Att kanske Mjäll fick lite betalt av Kadir. Och sånt. så fick man in en spelare som kommer från egna leden. Är yngre. potentiellt till att sälja vidare. Och i mitt tycke minst lika bra mm. som, som Kadir. Mm. Absolut. Och att vi var tidigt ute och skrev långa kontrakt med dem också. Det var mer viktigt. Det också. Hur långt har Noa? De har fyra och ett halvt år till nu om man säger. Båda ja. två har det? Båda två, ja. ja. Eh, har, det, har det ringts något i telefonen här nu under, under våren och visat något intresse för dem? Jag såg att Kristianstadsbladet nämnde att det fanns något intresse runt Noa i alla fall. Det har funnits intresse kring båda. Mm. Fast inget konkret om man säger. Noah har det varit är, är en konkret så att säga. Men det har både vi och Noah tackat nej till. Mm. Noah själv, nu ska ju inte vi sitta här och prata vad Noah, Noah vill och vad han känner. Men han har ändå känt själv att han vill stanna i Melby. Ja, i alla fall ännu så länge ett tag mm. till. Så att säga. Han mår nog bäst av det. Få lite lugn och ro och få spela här. Eller Stor chans att spela här. Ja. Om vi, om vi då hoppar in lite på säsongen som har varit. Vi spelat tio matcher och vi ligger just nu i eh, talande stund på en åttonde plats vad, vad säger du om, eh, ja, vad kan man säga vårsäsongen? Det, det kan man säga, men första tredje av säsongen, vad, vad säger du om den? Jo, men eh, det är väl godkänt tycker jag. Eh, någon match kunde vi ha gjort lite bättre och någon match har vi kanske överpresterat lite. Men det är väl ungefär där jag tycker vi ska ligga kanske. men det, det är laget vi har haft i vår. Mm. Ja för det blev ju lite som du säger att man kanske överpresterat någon match. Eh, till exempel eh, i början när man lyckades vinna mot både Elfsborg och, och Djurgården. Och det har ju mer bevis genom att man kan vinna de matcherna. Men det blir ju att folk får ju rätt så höga förväntningar på, på laget. Och då blir man ju väldigt många blir ju då ännu mer besvikna när man förlorar mot eh, till exempel eh, Sundsvall. Tycker du det är någonting vi behöver utveckla? Att vi ska kunna vara bättre mot de på pappret sämre lagen också? Ja det vill man ju naturligtvis men det finns ju inte en lätta match i allsvenskan och det blir lite kanske för höga förväntningar inför Malmö-matchen och där fick vi en liten, liten knäpp på näsan egentligen att vi var så pass chanslösa som vi var där nere. Så att jag tror vi led lite av den matchen de sista matcherna innan uppehållet här. Det är nog något vi måste ta lärdom av. Naturligtvis ska vi ha höga förväntningar men vi måste ändå förstå att ska vi vinna i Allsvenskan så måste vi spela det spelet som Mjällby står för. Och alla måste verkligen vara på topp och verkligen förstå att vi får kämpa till sista blodstoppen för att kunna vinna. Liksom. Och det, där kände jag väl inte riktigt att vi var kanske där. Det, det får vi lära oss av. Ja, vad vill du säger det här med förväntningar. För det blev ju en väldigt stor hype med tanke på att så här, man pratade om det mycket om med i media. Mjällby det gått väldigt bra. Och... Malmö är inte så bra, så många såg helt plötsligt att man kanske, att vi kanske har chansen att vinna igen för att man gjorde det förra året. Och sen så då att det skulle åka så många supportrar ner till matron. Tror du det här att man kanske smittade av sig lite i spelarna? Att man kanske glömde fokuset lite? Att det blev lite för mycket av det som hände utanför? Det tror jag absolut. Det, det är jag ganska säker på att det blir. Mm. Sen blev man så besviken och sen fick man, tog man det med sig lite till mötte vi ett mot hemma som är ett riktigt skickligt lag och då förväntade sig igen liksom att ja, de ska vi i alla fall vinna mot. Men eh, vi eh, är ett bra allsens lag så att eh, det gör man inte eh, med en klackspark så att säga. Och så klarade vi bara it en enligt folk. Så att eh, det är ju så. Eh, man, vi får leva med förväntningar men vi själva i gruppen måste nog liksom eh, förstå lite vad vi är. och eh, lärdom av det. Om man kollar långsiktigt. Hur mycket eller hur höga förväntningar tycker du man ska ha på Melby som förening? Tycker du det är rimligt att vi skulle kunna ta nästa steg och etablera oss bland de, de överlagen Eller måste man fortsätta tänka ja, ska man säga, realistiskt och rimligt ett, ett bra tag till? Eller hur tycker du man ska lägga förväntningarna? Ja, kan vi på något vis skapa en grund så vi slipper byta ut åtta, nio startspelare varje år. Så tror jag vi skulle kunna höja förväntningarna om man säger. För att som nu, sist hade vi väl nio nya statsspelare mot vad vi hade i höstas. Från start nu här i sista matchen. Och det är klart att det är nästintill omöjligt att ha de förväntningarna då om man säger. För då, vi har inte möjlighet att gå ut och värva den typen av spelare. Utan vi måste värva eller försöka skaffa spelare som inte är kanske det är riktigt så bra just nu, men som man, de kan bygga ihop till ett, till ett bra lag. Och det tar tid. Så att, lite åtvist kanske ibland. Plus att vi har det absolut yngsta laget i Allsvenskan. Och det glömmer man med bort lite. Det är inte så lätt eh, att ladda om eh, och få alla de här unga pojkarna till match efter match. Man jag tycker de har gjort det förbannat bra som de har gjort. Måste jag säga. Ja, det är ju inte så många som pratar om det. Även om vi har uppmärksammat det lite i sociala medier. Att vi faktiskt har det yngsta laget i genomsnittligt i allsvenskan. Och jag tror till och med eh, näst yngst i Norden. Stämmer. Eh, och det är ju eh, någonting man... Eh, det, det, man vinner inga matcher på att man har yngsta laget men det är, ju alltid, det är ju något imponerande på det och det kan ju ändå sända signaler till andra spelare att MLB är ett lag som satsar på unga spelare. Mm. Och till våra egna akademier så att säga också. Verkligen det. Vi var inne på det innan med 8 och år att de har fått chansen. Men att de har fått chansen sänder ju också signaler till akademin att man kan komma från akademin och ta steget upp i, i A-laget. Hur, hur bra koll har du på akademin just nu? Har, hur, har vi många spännande namn på, på gång underifrån tycker du? Ja, Det tycker jag. Jag har bra koll på dem. Jag ser dem så ofta jag någonsin kan. Och det är många duktiga spelare som kommer knacka på porten här framöver. Hur tycker du man, man ska göra för att lättast få de spelarna att ta det steget att ta sig in i A-laget? Jobbar vi på rätt sätt just nu tycker du? Eller finns det långsiktiga förändringar vi kan göra för att eh, slussa in de bättre i A-laget eller eh, om du skulle få leka lite med tanken och bygga om lite hur, hur tycker du man ska? Ja det är klart att eh, det kan alltid bli bättre, så är det ju men eh, jag tycker framförallt att vi har väldigt duktiga tränare eh, hela vägen ner det, det bästa Mjällby någonsin har haft vill jag nog säga så det är ju en första, första grund om man säger eller bästa grunden man kan ha och ha bra eh, coacher och tränare. Sen är väl målsättningen att försöka få ner truppen lite i antal så att vi har lite lättare att släppa upp spelare underifrån som kan få träna med -laget lite oftare än vad vi har gjort. Så det är väl något vi måste jobba med så att säga. Mm. Du känner att man vill lämna kanske lite mer utrymme till på vissa positioner att man, man har spelare från egna ledningar istället för att det ska komma spelare utifrån som tar, som tar en plats i truppen men kanske inte i elvan. Mm. Det, det är så menar jag. Samtidigt har vi släppt upp eh, 2.03 och, och Otto och Noah och vi har Hugo, Hugo Fagerberg med som är uppe som målvakt. Och vi har Silas som också är 18 år så att vi, har, vi har redan jättemånga akademispelare mm. uppe om man eh, ska se det så. Ja, Aj, absolut. Eh, om vi hoppar in lite på det med, med truppen då för det är ju någonting som eh, Folk alltid är intresserade av eh, Spelar in, spelar ut och man har spekulationer. Man tycker att ja plockar plocka hand det, Vi behöver den här spelaren för då klarar vi liksom. Eh, hur eh, Om vi börjar på, eh, på insidan. Hur, eh, hur ser planen ut nu inför för fönstret som öppnar? Eh, kollar vi på några specifika positioner på att på, på plocka in? Ja, först och främst så vill vi gärna låna ut en tre, fyra spelare om det är möjligt. Vi jobbar på det i alla fall. Så det ska det alltid finnas en klubb som är intresserad av den typen av spelare också. För det finns ju massvis av spelare ute på, på marknaden. Det ska man ha klart för sig, så det är inte alltid så enkelt. Men samtidigt vill vi ju stärka upp truppen lite inför hösten. Som jag hoppas att vi får medel av från klubben. De ska ha möte på torsdag. För att vi känner väl det att vi har slitit hårt på vissa spelare här. Och precis som vi sa innan, vi gick ner oss lite de sista matcherna. Och då kan vi behöva ett par spelare till och kunna stoppa in när det börjar ta emot lite. Mm. Är det några specifika positioner man tittar på? Man ser ju att eh, jag pratade lite med, med, med Brännan om det tidigare idag att eh, Melby har kanske varit det eller det, det svåraste laget att scouta i Allsvenskan för att man har roterat så mycket som man har gjort framåt. Man har inte haft så mycket kontinuitet på till exempel anfallsparet. Är det, är det en position man tittar på och kanske hittar någonting? Ja absolut. Det är väl mer på offensiva positioner som vi tittar så att säga. Mm. Och vad för typ av, av spelare det vill leta efter? Letar vi efter någonting som till exempel kan ersätta Jacob Bergström för stunden? Eller är det, så här, är det en spelare som så här, är det, vill man ta in någon som går rakt in i elvan? Är det är det som är planen? Det är planen i så fall. Bredden har vi om man säger absolut. Men det är i så fall spets som vi söker. Vi har en månad på oss innan fönstret öppnar ju så att vi får se vad vi kan skapa fram. Förra året gick det bra, vi hade lite tur där och fick in rätt spelare. Tyvärr så försvinner ju och Elias är inte tillgänglig tyvärr. Djurgården vägrar att släppa han så att det går inte. Sarr är ju i Holland och gör succé där så att det blir nog svårt där, men... mm. Ja det är många, många som undrar och frågar om, om Elias. Men det, du kan bekräfta då att inte det inte är aktuellt under sommaren här. Mm. Om han, en... han får fortsätta att spela vänsterback i Djurgården ja, Han får göra det. Trots att de har både Pierre Bengtsson och Eli och Chick, Så mm. får han spela lite vänsterback där. Ja. Um, är det några andra tidigare spelare som har spelat i Mjällby som skulle kunna vara aktuellt för en, för en comeback? Kaptenstabadet skriver bland annat om Joel Nilsson men som rätt så öppet dementerade att inte det var aktuellt nu i sommar. Han har inte heller fått särskilt mycket speltid i Hammarby. Jag pratar rätt ofta med Joel eftersom jag har känt han hela mitt eller hans liv. Han är alltid välkommen tillbaka till Mjällby för han är en av oss så att säga. Men vi får se här. Det är inget skrivet i sten. Det kan bli aktuellt om han fortfarande får sitta på läktaren. Men först och främst är hans fokus att försöka ta en plats här i mm. Hammarby. Ja, för ibland är det kanske inte alltid vad, vad spelaren själv vill. Skulle Hammarby säga att inte vi vill ha Joel längre då kanske det, dörren skulle kunna öppnas lite, lite lättare. Så är det ju. Och om man då... En, en fråga som intresserar mig. Eller inte en, en fråga är det väl inte men Eh, något som inte ser mig rätt så mycket är att hur eh, du pratar om att vi ska ta in spelare som ska stärka laget just nu. Hur mycket tittar man på det långsiktiga? Eh, för att nu ska man absolut inte ut något i förskott men det ser ju rätt så bra ut. Hur, hur mycket tänker man på vad för spelare man plockar in som man kan använda eh, till nästa och till och med nästkommande år? Eller hur mycket tänker man på värva på potential på spelare som skulle kunna bli bra om om två år till exempel, hur mycket jobbar det med det just nu? Att väva spelare som blir bra om två år, det behöver vi inte för det har vi egna i akademin och mm. egna unga spelare. Så att det, är väl mer, det är ju klart det bästa om man kan hitta spelare som, man, som är fria. Som, man kan, som kan stanna här ett tag eller att man kan sälja vidare. Så det är klart att det är alltid en fördel. Och det har vi, väl med, eller det har vi ju sikte på också så att säga. Sen handlar allt om ekonomi i slutändan. Mm. Det är så. Det är ju, vi är ju en liten klubb och vi har inte de möjligheterna och oftast att köpa låsspelare spelare utan vi får försöka hitta spelare som är fria och gå. Eller att vi kan låna. Och det är ju bra på sätt. Det gör ju att vi förhoppningsvis kan stanna i allsvenskan eh, ytterligare år. Men eh, det gör ju klart inte Eh, föreningen rikare på, på något annat vis. Utan. Nej. Eh, för du pratade, Vi var inne lite på det innan det här med kontinuiteten. Att man byter ut många spelare från säsong till säsong. Jag tänker att om man kan eh, som du säger, det absolut bästa är om man kan få in en spelare i sommar som man kan skriva kanske ett och ett halvt eller två och ett halvt år. Då har man ju den spelaren till, till nästa år också. Eh, och det blir ju lite per automatik om man behöver låna massa spelare. att det man tappar kontinuiteten. Om vi kollar lite på de lånade spelarna som Mjällby har i, idag. Är det någonting som kan hända där under sommaren? Eller är alla låsta till, till Mjällby under, uh, under hela säsongen? Eh, nej, eh, Rasmus Wiedesen-Paul kan eh, gå tillbaka till Vålerenga och Jetmij Haliti kan gå tillbaka till AIK. Mm mot Albin Mörfelt det är kvar säsongen ut så att säga. Mm, och Noah och Samuel också. De är kvar säsongen ut också. Bekräftat. Vi ska börja runda av om när vi kanske sitter här i slutet av säsongen och summerar säsongen. Vilken, vilken placering tror du att Mjällby har slutat på då? Jag tror att vi kan bli 7 en placering bättre än det här då. Och då för vi har ju ett, ett hyfsat poängsnitt. Jag tror det, det, är, det är Carlos som pratar om det, om det väldigt ofta. Att, ja, kan man ha två poäng i snitt per match så är man med och krigar om, om platserna där uppe. Och just nu har vi väl har vi 17 eller 18 poäng? Nu har inte jag tabellen för mig. 15. 15 har vi. Okej, okay, ja, men då är vi en, en liten bit efter. 20 poäng, 20 poäng och 2 poäng i snitt. Så vi har 1,5 per, per match eh, då. Om vi snabbt ska ta Carlos så är det många som undrar också där. Han har ju kontrakt som går eh, över den här säsongen. Eh, finns det någonting att uppdatera med där? Eh, om hans situation. Vi förstår att Mjäll vill såklart behålla honom. Vi har träffat Carlos ett antal gånger och vi har han har fått med sig hem ett kontrakt till Spanien som är väl det bästa Mjällby någonsin har skrivit med hjälp av lite eh, utomstående supportrar också. För att alla i klubben vill ha kvar Carre Carlos, han betyder oerhört mycket för oss både på och utanför planen. Så att eh, vi kommer göra allt vi har möjlighet till och sen är det upp till han. Han har lite hemlängtan till Spanien efter att ha varit ute i, eller, ute i, i åtta år nu här. Så att, eh, men, han trivs samtidigt otroligt bra i Mjällby AIF så vi, vi, hoppet lever. Mm, hoppet lever. Eh, och sista fråga då. Vem, eh, om vi inte pratar Mjällby. Vilket lag vinner eh, SM-guld i år? Det gör Malmö. Det gör Malmö säger Hasse Larsson. Eh, som jag sa vi ska börja runda av men innan vi gör det så vill vi tacka Torskås Fastighets AB som är med och sponsrar den här podden. Jag hoppas att så småningom så har vi en uppgraderad och en ännu finare poddstudio än det här. Ni får gärna kommentera både på Youtube och många kanaler vem ni vill se sitta med mig här i studion och snacka. Vi kan ta in två spelare samtidigt och prata med dem också. Så skriv gärna vem ni vill se. Tack så mycket Hasse för att du ställde upp. Tusen tack! Så, så ses vi om ett tag igen. Ha det bra. Hej ses.